Ja, hej hej och välkomna ska ni vara till Fig Whip och Ultimate Chicken Horse, där Whippet är en kameleont. Varför gjorde vi en sån här lätt bana? Ja, därför det kommer att ändra sig. Den här var ju superlätt, den här banan. Ja, jo, jo. Men det är väl skönt att komma över. Hur tänkte du där? Det gjorde jag inte faktiskt. Kolla nu. Ja, det här kommer bli intressant. Aj. Fan, nu kommer vi mot... Okej, det var för lätt. Inga poäng. Allt för lätt, inga poäng. Va? Fick vi inga poäng för det? Nej. My god, vad händer om man tar den här pengen? Det är ju extra poäng. Vad är det här för någonting då? Du tar bort saker. Jaha, I did not know. Hur skulle jag kunna veta det? Jag vet inte hur. Vad är det här för någonting då? Det är ett svart hål. Den har vi där. Det var ju intressant. Så vi... Det här kommer bli skitsvårt. Vi kommer inte komma i mål här. Oh my god, figgen. Det gäller att tajma lite bara. Där typ. Mammas! Kallskurna. Mamma, pappa, barn. Mamma, pappa, barn. Kolla nu när du dör. Ja, nu dog jag. Ja. Själv då? Jag fick en boll i huvudet. Boll. I hit you with my breaking ball. Inga vingare, inga poäng. Inga vingare. Ah, ja. Får vi bara, måste jag ta en peng nu. Det blir för svårt annars. Lägger den här ovanför målet här så får man den in i hoppet så att säga. Lever på hoppet. Tror du att vi behöver mer vad? Nej, vad har hänt nu, figgen? Wow, den hade glömt bort. Attans bananer. Och vad är det där för jävla hockeypuck som... Om hockeypucken ramlar i huvudet på en, dör man då? Ja, då dör man. Nej, inte ramlar i huvudet, tror jag. Nej, fläsk. Fläskrökelse. Hopp. Kolla nu ifall... Pressad situation, Bosse. Satan! Va? Ja! Kolla! Jag ramlar in i mål efter döden! Fy fan, vad vidrigt! Det är så jävla bra! Det är så jävla bra på det spelet, jo. Så jävla bra, Bosse! Oj. Vad är det här för någonting? Jag vet inte vad jag gjorde just nu, men okej. Okay. Hur roterar man? Musjule. Nej, vad tråkig du är. Nej. Nej! Ja! Fan, vad tur du har du? Trodde jag... Ursäkta? Du hörde vad jag sa. Jag trodde jag blev ensögen när man... Nej, men varför är jag så hetsig på kontrollerna, Whippy? För du är så... Nej, jag är så stressad! Du är så stor och tung. Elefanttung. Stressad. Ja, men alltså... Hopp, ta det lugnt. Ta det... Ja, det är lugnt, Firi. Har du spelat detta innan? Jo, men jag är varm. Jag har spelat det typ 2 gånger innan. Hopp. Snyggt där, figen. Gratulerar. Vad i helvete? Vadå inga poäng? Det är skit dåliga spel. Alltså. Här kom jag i mål. Som, du vet, som ingenting hade hänt. Och då bara, nej, alldeles för lätt. Jävla illa. Den contraptionen du. Jag trodde man kunde hoppa på de där grejerna. På den där kulan där, men det kan man ju inte. Nej. Ja, det där var alldeles för lätt. Ja. Nej, nej, du vet, när du kommer i mål, ditt jävla spädbarn, då är det inte lätt. Då är det perfekt. Ja, men det är för att vi kom tillsammans. Trattis. Där bombade du. Tycker det här är något som är fel på det här, alltså. Oj, vad händer nu då? Figgen, vad hård! Ja, det räcker nu.
Det där såg roligt ut. Det räcker. Enough. Enough is enough, you know. Nu då, Figgen, vad gör du då? Nej, jag får en såg i trut. Det var inte lika roligt faktiskt. Nej, det var det inte. Och hör sen. Kan vi spränga bort lite skitsaker här nu då? Typ den här hela skiten här, så. Vad är det då? Nej, men vad fan! Jag fick inga poäng när jag kom i mål först förut! Öppna upp där, ser du. Öppna din dörr och säg att du vill ha mig här. Så, mm-hmm. Nu tar vi bort din leksak. Hur roligt är det nu då? Ganska roligt faktiskt. Oh. Nej, men mitt röv! Jag hatar det här spelet. Det vet jag. Nej, vänta! Alldeles för lätt. 10 poäng till Figgen. Ursäkta? Jag säger då det. Varför inte? Vad kan gå fel? Oklart. Nej, jag fick en inte på målet. I got the plane. Nej, men skalbagges håltrats. Bulle. Ursäkta mig, men det där var lite roligt. Det var faktiskt lite roligt, kan man tycka. Hopp! Det ser så rädd ut. Det är för att jag är rädd! Nej! Jag gillar inte det här spelet, har sagt det. Ja, det har du sagt faktiskt. Du vet, hade jag kommit till mål där så hade det varit alldeles för lätt. 20 poäng till Figgen. Nej. Grejen är att om båda kommer i mål som det är för lätt. Jo, men så kan man inte säga, för det kanske inte är lätt, men den ena har skitmycket tur. Fattar du, va? Fattar du, då? Jaha, så tycker du. Ja, jag tycker att den där jävla hockeypucken är förbannat irriterande. Varför tror jag alltid att jag är den rosa? Det är för du är färgblind. Det kan väl göra ont. Jag tror de ser det svartvitt faktiskt. Nej! Men du vet. Det där är ditt svarta hår, kom ihåg det. Hur gör vi det här nu då? Det här är en väldigt intressant konsument. Nej, det är en lätt situation. Så ja. Och så min tur, vad trevligt. Kaching! Ja, det var jävligt skoj det här spelet. Ja, det var roligt. GG. Vad är det för skit då? Hoppa om på den, går den sönder. Du kan hoppa på den en gång. Där kanske. Kanske. Där var vi. Vad är det här för någonting? Det är en spikboll. Hoppar du på den, dör du. Vad hände med vattnet då? Ja. Jag sitter och tittar på det, jag hoppas. Tackar vi för. Aspis. Ja, alldeles för väldigt lätt. Whippet förlora. Tiss på den här. Oh my god, comeback. Oh yeah. Whippet har varit så dålig så han får lite extra poäng. Skärpte, det fick du förra gången hela tiden. Nej. Jo, det gjorde du verkligen. Jag har ingen minne av, det har aldrig hänt. It's true though. Nej, men Figge, vad gör du? Nu kommer vi inte. Vad är det där lila för någonting? Den flyttar på sig. Du kan flytta på det. Nej, men! Tratt. Mycket som rör sig nu, du. Ja. Nej! Balkong! Balsong! Balkong! Och så minns på det. Fy fan! Ligger vi lika då? Oh my god! Death nu fick comeback, en underdog! Vilket innebär att om du får om du vinner nu så får du comeback också. Om jag får content. Nej, men om du vinner nu så får du comeback. Alltså Figge, varför gör du det så där? Det är roligt. Den här blomman, vad gör den för någonting? Den slappar till det. Vad gör den där blåa för någonting som du satt ut? Det är skog på den bara. Den är alltså om du... Vadå?
Du har en halv sekund på det där att överleva, annars dör det. Känns lite hårigt. Och så inte där nu, och så inte där nu. Nej, där nu. Fan, och så mynten. Helvetes jädra trattspel. Kolla Figgen. Kolla. Fy fan. Kolla Figgen. My god, jag älskar det här spelet. Fy fan, vad vidrigt. Det var rätt roligt. Om ni tycker Whippet förtjänar den här vinsten, tummen upp. Tycker ni att jag hade förtjänat vinsten istället, tummen upp. Glöm inte att kommentera, glöm inte att prenumerera, så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Så ska jag gå och gråta nu. Kommentera du. Ha det bra! Hej, hej! Hejdå!